i vattnet. Andra hiten ska presenteras med Emma Wahlström ifrån Spårvägen bana 2. Vi kommer att se Hanna Jörnup från Södertörn bana 3. Michelle Kohlman, Spårvägen bana 4. Anna Olin från Neptun bana 5. Och Linda Baron i Järfälla simmar där på bana 6. Efter önskemål från gårdagen så har vi en ny tid för lunchavgörningen. Vi kommer att ta 11.30. I täten gör en lämning som ligger på 1.06.69. Det leder då för en eftersnittserska Jessica Eriksson. Och så är det Nia Bilic då på tredje platsen. 1.06.69 Miranda Arvidsson då, som vann i SM-finalen. Nu vänder vi 100 på 1.10.27. Vi konstaterar att här går det bra mycket fortare. Gör vi det. Vi kommer upp mot 150 med en längd kvar. Ida Lindborg från Malmö kappsittningsklubb kommer att gå in på dagens snabbaste tid. Och givetvis så kommer vi att få se Ida i finalerna i eftermiddag kväll. Vi noterar då segertiden för Ida till